Julia, hjärtligt välkommen in till studion här på Nissan City Weather Report och till världens mest positiva väderman. Men jag blev lite förvirrad när jag läste ditt mejl, för du skriver att du hade greksnö och i Grekland finns det ju inte så jättemycket snö. Man gör inte så mycket pengar där om man jobbar med att ploga bort snö på vintrarna, eller hur? Men sen läste jag ditt mejl igen och såg att du inte skrivit greksnö, du hade skrivit kräksnö. Jag vet inte ens vad det är, men jag ser det som någonting positivt. Va? Man får bort det onda och sen tar man in det goda igen. Så det är jättebra. Hoppas ni får riktigt mycket och att du får fram din lilla bil igen. Kan det vara en mikra som är där under? Kan du inte bara gräva? Och sen säger du till mig vad det var för bil och om det är samma som du körde förut.